Vad skönt. Nu får vi ett samtal här också. Hej, vem har jag med mig? Sonja Ljunggren. Hej Sonja, var ringer du ifrån? Ifrån Laxå. Från Laxå. Vad gillar du mest? Fudge, en liten paj eller en... vad heter det där nu igen? Det är en pralin. Pralin, ja. Vad gillar du mest? Av vad? Fudge, pralin eller en liten paj? Ja, en liten paj kanske. Ja, vad gott. Då ska vi titta, hålla ett öga på den, ja. Du och jag, Sonja. Men ett pepparkakshus då, vad tycker du om det? Ja, men det är ju toppen. Ja, det är väl ännu godare kan jag tänka mig. Ja, det är nog gott att smaska på. Ja, det är det verkligen. Och just det här pepparkakshuset som du ska välja kan ju bli extra gott också. Har du funderat över vilket av dem du ska välja? Nej, jag har inte gjort det. Nej. Men ska jag tänka till här? Ja, du har ju A, B och C. Det här är något slags pulpettak. Det här är ett vanligt tak. Här har du en skorsten. Så det är lite olika style på dem. Jag tror att jag tar C. C. C, det här va? Eller hur? Ja, perfekt. Då ska jag titta i det här nu då. Är du beredd? Ja. Sonja Laxå. Vi ger dig, och jag vet inte vad det är, så jag bara lyfter upp och så tittar vi. Och då ser vi att det är 100 000! Nej. Jo! Det är jackpotten! 100 000, Sonja! Nej, men tack så jättemycket. Du tog det bästa pepparkakshuset man kan ta. Ja. Och köra någon. Du? Jag vet inte vad jag ska säga. Nej. Vilken julklapp. Ja, det var bra sagt tycker jag. Ja. Ha det gott, Sonja. Detsamma, Stefan. Hej då, tack. Hej då. Hej.